Era sette? Vi tänkte vi skulle göra ett litet test här nu så. Ska vi se hur bra ni är. Och det gäller även er längst bak. Ni som är längst bak, kan ni räcka upp en hand så ni fattar vad jag menar? Ja, det är jättebra. Även ni ska sjunga, ni kommer inte undan varför ni står längst bak. Så det är, i så fall får ni klätt upp i trätopparna så vi ser er så. Men, vad tror du Masse? Ska du eller jag börja inleda det här? Om det är sång inblandat så är det nog bäst att du börjar. Annars går de hem. Då säger jag så här. Inte visste vi vad kärlek var. Nu sitter vi där, har du på skorporna. Nej, jag väntar lite här nu. Ni måste ta i, när man sjunger så ska man ta i från magen. Härifrån, så här. Härifrån. Vi tar väl om det från början. Inte visste vi vad kärlek var. Come here, come here.